Om vi då är inne på själva måltiden och maten så kan ju nummer ett, det är att få välja vad man äter, maträtt, om man har förmåga att göra det. Om inte man kan välja maträtt kan det vara små, välja tillbehör, välja portionsstorlek, vad man dricker till maten. Helt enkelt det vi brukar kalla för individanpassa måltiden. Välja tiden för måltiden. Andra viktiga faktorer, och där kan vi egentligen bara gå till oss själva när vi tänker på vad är det som gör att man faktiskt blir stimulerad att äta. Det kan bemötandet runt måltiden och sällskap. Oftast den vanligaste orsaken som jag har nämnt innan att varför man förlorar aptit är för att man tycker det är tråkigt att äta själv. Så att man håller den äldre sällskap. Presentationen av maten, vad man har på tallriken. En äldre som ser dåligt eller kanske inte riktigt kan uppfatta vad det ligger eller finns i glaset och på tallriken. Jätteviktigt att presentera detta tydligt. Och hur tallriken ser ut. Och sen förstås att det ska smaka gott. Sen är ju smak någonting relativt, så att vad en tycker smakar gott gör inte den andra. Men viktigt att komma ihåg då med äldre är att man just har då nedsatt smak- och luktsinne så att man kanske behöver en mer smakrik palett. Och att man efterhör det helt enkelt hos de äldre.